Carolina Skog, vad har Miljöpartiet vunnit mest på i de här förhandlingarna? Vi får nog möjlighet att gå in och ta ansvar för stadsbyggnadsfrågorna i Malmö stad som är så otroligt viktiga både vad gäller bostadsbyggande men också skapa förutsättningar för företag att etablera sig i Malmö. Och det är en lite större kostym för oss som bygger på att vi har blivit ett något större parti. Martina, vad har Vänsterpartiet tjänat mest på i den här förhandlingen? Vi ökar vårt inflytande, bland annat genom att vi blir två kommunalråd där vi också nu tar ett ansvar för folkhälsa som handlar om att driva Malmökommissionens arbete där vi jobbar mot klassklyftor för jämlikhet och för jämställdhet och mot rasism på ett oerhört tydligt sätt. Och vi får ökat antal ordförandeposter och inflytande i stan. Katrin Stjernfeldt-Jammeh, vad är det viktigaste för Socialdemokraterna att satsa på i Malmö de kommande 4 åren? Det jag ser är viktigt de närmaste 4 åren, det är att ha ett fullt fokus på att allt vi gör ska vara hållbart, att vi ska bygga staden hel. Och det handlar om att satsa på skola, förskola, se till att Malmö är en bra stad för unga att bo i. Det handlar om att se till att all vår service, alla våra verksamheter är tillgängliga för alla på lika villkor. Det handlar om att se till att investera så att vi fortsätter locka många nya företag hit och att de företag som finns får möjlighet att växa. Att Malmö får lov att vara motorn i regionens fortsatta utveckling. Så att ett fokus på att bygga en hållbar, en tät och grön men också trevlig stad att bo och verka i.